Så, nu startar vi. Ja, då kör vi kurs nummer 3. Hej och välkomna, säger jag. Och vi ska se vad som ligger framför oss de här två nästkommande veckorna. För det här lilla miniprojektet som man kan säga att det är, sträcker över 2 veckor då. Och vi har justerat det till det, för det visar sig när vi kört kursen innan att just detta kursmomentet kan upplevas lite större, lite mer omfattande, så att det kändes bra att sträcka ut över 2 veckor. Så det ska vi göra. Jag funderar på vad jag ska... Vi ska bara kika någonting. Nu gick jag in på lektionsplanen. Jag tror att nu ska vi se det där imorgon. Jag tror Marie strök den imorgon på campus. Hon ska vara iväg på en liten resa, så jag tror hon strök den. Men om vi tittar på hur KOMOM 03 funkar nu då, så är vi ju ungefär där nu. Och nästa vecka så är det Marie som håller i trådarna. Hon tar en Zoom från campus, en föreläsning om testning. Marie har ju jobbat många, många år med testning ute på något stort telekombolag. Så hon ska prata lite om det som en liten inledning till vad som kommer i kursmoment 4 sen. För då ska vi nämligen göra enhetstestning i kursmoment 4. Så det blir en liten mix mellan kursmoment 3 och 4 när Marie kommer in då. Det har vi. Jag ska skicka ut ett litet meddelande om 3-veckorsuppropet. I och med att det strulade lite, så jag tror att jag ska flytta den dit. Jag tror jag kommer göra någon test nu i slutet på veckan. Till exempel ta bort alla de som inte har loggat in överhuvudtaget. Canvas kanske. De kanske jag tar bort nu i veckan. Men sen gör jag en liten extra koll nästa vecka då. Och det är lite som vanligt att se till att ha kursmoment 1 framme nu vid den här rensningen. Så passerar man denna gången då. Sen brukar vi göra en extra koll lite senare, och då ska man ha klarat kursmoment 2 också. Men i första hand så är det kursmoment 1 då. Så, jag såg att det var rätt så många som hade lämnat in kursmoment 1 när jag var inne på Canvas förut. Så det var ändå 71 som hade kommit igång. Så att det låter ju bra. Så, något annat som har hänt i veckan? Nej, jag tror att alla har fått sin kvota på studentservern. Jag tror att alla har, som har varit i närheten, i alla fall har kunnat publicera till studentservern också. Kvar ligger några lite mindre bekymmer med lite bilder och style sheets och sånt som funkar lokalt och på studentservern och lite sånt. Men vi försöker lösa det i Discord, gör vi. Ska det säkert gå bra. I värsta fall kan jag till och med hjälpa er att debugga sidan om det skulle vara på det viset. Om det behövs. Annars så gjorde jag någon gång i veckan då, eftersom gjorde egentligen de två gjorde jag. Felsök min symfoni-installation på studentservern. Det var de vanligaste felen som kunde inträffa. Lite hur vi kör vår installation. Både lokalt och på studentservern. Och lite små saker runt omkring. Att man kunde ha misslyckats med sin HT-access. Även där var det HT-access som var problemet. Och om det kraschade alltihopa så var det nog ofta kvotan som inte funkade. Man fick ett felmeddelande när man laddade upp saker till studentservern. Men jag tror att det ska vara borta. Får vi fylla på om det är något annat. Där. Jag la också in om man vill ha ett eget vendornamn. Det var också utifrån en diskussion på Discord. Om man till exempel vill att... När vi gör namespace i filerna så vill man kanske att... Jag vill inte att det ska ha namespacet app. Jag vill att det ska heta mos eller någonting då. Jag hade valt mos för att det tycker jag var roligare. På, till exempel på tärningarna då. Och sätta vendornamnet, den första delen där, mos.
eller app hade varit vendornamn. Så jag hjälpte någon i Discord hur man satte upp det. Och det kan ungefär summeras i en sån här liten ändring i Composer JSON. Man berättar för OPS Autoloader som sköts av Composer. Man berättar för den vad ett specifikt vendornamn har för startkatalog. Gör man en sån ändring så ska man bara dumpa autoloaden också. Så får man ett eget vendornamn på sina egna filer. Ja, det är lite roligt. Jag hade gjort så i alla fall. Så. Annars kämpar vi på i Discord. Och låt oss då kika på vad vi ska hitta på i trean här då. Ett litet miniprojekt är det. Och tror att vi ska titta lite på vad det här projektet innehåller. Så det blir en sak idag. Och sen ska vi också göra övningen som vi brukar göra. Det finns en övning längre ner som har lite med snygg kod att göra. Den ska vi se om vi kan jobba igenom. Men vi kan ta projektet. Kan vi göra, för det är det som ska göras nu då. Och då är det nog faktiskt så att de här två föreläsningarna, framförallt den här föreläsningen, den ska vi se om vi har något lite. Ja, men jag skriver bara har det så jag. Eftersom många studenter brukar uppleva att den här föreläsningen kan hjälpa dem att få struktur när man ska gå in och göra ett litet större program. Så den innehåller lite små saker kring problemlösning och hur man kan strukturera upp det. Några av dem hade ni kanske hört förut. Men kika på den föreläsningen och se om ni kan använda några av de här teknikerna när ni nu ska försöka strukturera ett litet. Inget jättestort projekt är det inte. Men ändå, några av de här sakerna kan hjälpa er. Om man så bara skriver med papper och penna på ett block. Så kan det faktiskt hjälpa en att sortera tankarna. Och då blir det blir mindre stopp i produktionen. Stannar inte upp och funderar i alla olika konstiga vägar. Utan man kan titta på ett papper. Och så jobbar man efter det. Om man bara har skissat en grov skiss. Så de här hjälper till lite att försöka ge verktyg till när man ska skissa på ett större problem då. Den föreläsningen kan egentligen vara bra att titta på innan man går in i kursmomentet. Det kan också vara bra faktiskt att kika igenom den här föreläsningen. Och då får man också lite lugn och ro de första dagarna så hinner man landa i hur man ska strukturera upp sitt litet projekt. Lite sådär. Och det här har lite kring objektorientering och lite snygg kod att göra. Just hur man jobbar mot begreppet snyggare kod. Vad nu snygg kod är med. Men det finns lite saker och ting som man kan göra för att få sin kod snyggare. Och i allra sista kursmomentet i kursen så ska vi också använda något verktyg som analyserar koden och ger ett betyg till den. Ett betyg mellan 1 till 10. Och den basen för att få snygg koden kan du egentligen sätta redan nu då. När du går in i det här projektet. Så de här två, de är uppdelade i två stycken delar de här. Men de pratar lite om, ja lite saker runt omkring lite, ja. Nu landar jag bara på resurserna där. Men lite saker runt omkring koden som man kan ha med i bakhuvudet som påverkar och hjälper oss att skriva bättre kod. Så man kan se detta som, se den här föreläsningen lite som en liten introduktion till en längre resa om begreppet snygg kod. Mm. Så kan vi ha det. Mm. Så jag tror de är jättebra att titta på så då i lugn och ro innan man ger sig in och sätter igång och kodar då. Den här lilla övningen som då också hjälper oss att hitta skräpkod. Den ska vi köra igenom snart och vi gör det efter vi ska ta och titta bara på projektet. Först kan vi göra.
Vet ni vad? Jag tror faktiskt att vi kan ta. Jag ska ta en liten mikropaus så jag bara får en stopp i min lilla videoinspelning. Sen ska vi ta och titta på uppgiften och sen ska vi ta och göra övning.